Abebe Bikila från Etiopien springer mot olympisk odödlighet. Men bakom honom står en okänd svensk med en osannolik historia. Ena stunden tränade han kejsarens soldater. I nästa ögonblick drog han igång etiopiska Röda korset och han lotsade in Etiopien i de olympiska spelen. Hans namn är Onni Niskanen. Svensken och barfotalöparen ikväll i tvåan.